Maşallah Serdar. Ikväll och imorgon. Alltså information inför träningslägret. Efter prisutdelningen idag så samlas vi där i hörnet där vi hade invägningen för mer information. Alltså de som ska vara på träningslägret, de samlas efter prisutdelningen nere i det där hörnet där vi vägde in. Vi kommer äta i lokalen här och köra första träningspasset klockan 6. Ner i våran träningslokal. Men information efter prisutdelningen i hörnet där vi lägger in. Matchen var slut på matta A. Kom igen, Charles. På matta A vi en segrare i Rödvikå. Han heter Mustafa Kassiri och kommer ifrån Husum. På matta A har vi en ny match. Då går vi upp matchlista nummer 7. Sista listan för dagen. Det är match nummer 108. Seniorer 61 kilo i röd trikot, Marteza Rahimi från Husum, han möter i blå trikot, Jamak Seifi från Norrberg. Kom igen! Vår Sardar. Återigen information, de brottare som ska vara med på träningslägret samlas alltså efter prisutdelningen. I hörnet är vi väg in för mer information. Men vi kommer äta i den här lokalen klockan 4 och ha första träningspasset klockan 6 nere i våran träningslokal. Slut på matta B. Och på matta B har vi en segrare. Ja, Bakir. I blå trikå, han heter Sadar Timori och kom från Husum. På matta B går vi också in på dagens sista lista. På matta B har vi alltså match nummer 109. Och då gör jag det bara, Sardar.